Åh, herregud, den är större än en farg alltså. Du. Hä? Du ser va? Hä? Ingen fisk idag, säger han. Den är större än den andra. Möjer större än den andra. Ja, möjer. I alla fall längre. Vad var det då? Där är han, ja. Rätt nöd. Så har du som polargrejer i brände? Ja, okej, då ser jag. Ja, där har han. Åh, haha. Kom igen. Nej. Nydlig. Nej, kanske lite mindre. Jag håller en stång. Ja. Skulle jag hålla en stång? Jag har inte rätt armar, det är tänt igår. Vad slukar han då? Okej, då.